nordvästra Stockholm i Bromma ligger Beckomberga. Här i korsningen Kopparbacken-Spångavägen ska det byggas så kallade genomgångsbostäder åt migranter på en våtmarksäng. Bygget pågår just nu och inflyttning i de 83 lägenheterna förväntas ske till hösten 2021. Flera boende i området har dock motsatt sig den här byggnationen och känner sig motarbetade av Stockholms stad. De har bestämt liksom det här projektet skulle gå igenom och alla liksom stadsbyggnadskontor, exploateringskontor, miljöförvaltningen, alla skulle samarbeta för att det här projektet skulle bli av, liksom punkt slut. Och vi har inte kunnat liksom påverka, om det här var ett permanent liksom byggande, då skulle kunna vi kanske påverka hur den ser ut. Här har de bara sagt, det här, vi kommer att bygga det här. Liksom, de har inte brytt om vad vi tycker. Marken modulhusen ska byggas på är ett våtmarksområde som klassas som ett ekologiskt, särskilt betydelsefullt område, så kallat ESBO-klassat område. När miljöborgarråd och miljöpartisten Katarina Lur besökte området tidigare så upplevde de boende att hon inte var intresserad och att saken redan var bestämd. Men när hon kom hit, hon sa, detta var vackert, naturen här, alla blommor och dofter och fåglar. Så jag, ja, så småningom, allt det där kommer bara försvinna. Och sen hon bara svarade, hon hade fått veta om det här projektet för sent och hon var maktlös. Därför Miljöpartiet ingår i en allians med de borgerliga partierna. Men som sagt, egentligen, det är väldigt få politiker som är ens visat någon intresse av det här projektet. Enligt bosättningslagen från 2016 har kommunerna skyldighet att ordna bostad åt nyanlända som anvisats till staden. En som också är kritisk till den här byggnationen är Sverigedemokraternas gruppledare i Stockholms stad, Peter Wallmark. Stadshuset och samtliga partier har sagt nej till de förslagen som Sverigedemokraterna har lagt och betydligt större byggnationer som vi skulle kunna bygga på bättre yta. Problemet är ju här att vi pratar om att vi vill bygga för kanske en annan målgrupp än som är aviserat på de här boendena. Så det är väl det vi har inriktat vår politik på, att vi ska försöka få studentbostäder, vi ska få för andra grupper i Stockholms stad framförallt och hemlösa och även för företagsetableringar. Är Miljöpartiet som styr i Stockholm beredda att köra över djur och natur bara för att upprätthålla sin migrationspolitik i det här fallet? Ja, det känns ju som de har kidnappat, oavsett om de satt i en socialistisk majoritet eller om de sitter i en borgerlig majoritet nu, så känns det som att de kidnappar frågan. De har varit duktiga att driva det. Jag tror inte vi ska hålla borta att Moderaterna är starka majoritetspartiet i Stockholms stad, så de är ytterst ansvariga för det här också. Så att vi ska inte enkom skylla på Miljöpartiet i det här fallet, utan det är en moderatstyrd politik som genomför det här projektet.